man har saknat någonstans att vända sig till när man har en tanke eller en idé eller en fråga eller fundering. Och det kan vara allt från att det är en grop i asfalten här utanför till att man vill genomföra ett projekt. Så vet man inte riktigt vilken väg man ska gå, och då finns Bygdsam där för att vara den kanalen. Bygdsam är för Örnsköldsviks kommun, skulle jag säga, att det är deras möjlighet att få lokal prägel på landsbygdsarbetet. De får en förankring ute i bygden, de får in inputs på vad som händer och vad som kan vara intressant och vad man kan utveckla. Här i Arnorsjös Bygdsam så har vi fått en bred uppslutning bland företagarna och organisationer, och vi har också försökt få en bredd på hela området. Men just att de stora företagarna tror på det här och vill vara med och kunna påverka vårt arbete. Men vi vill även också se underifrån perspektivet. Vi vill se, alltså vi vill få upp, hjälpa och stötta organisationer, små eller stora grupper som vill hitta på någonting, då ska vi kunna stötta. Bygdsam är ju en samverkansorganisation som står på tre ben. Det är den offentliga delen, kommunen, och så har vi näringslivet från företagarna, och så är det den ideella sektorn som är både föreningar och privatpersoner. Och vi försöker vara någon form av paraplyorganisation som håller ihop de här och tar tillvara på allas intressen i bygden. Nu ska jag förbereda för kvällens styrelsemöte där vi kommer avhandla en hel radda med olika frågor som vi har på agendan just nu. Den här ekonomiska delen som vi får ifrån kommunen, det gör ju att vi får ju helt andra möjligheter att jobba med det vi vill jobba med. Det kanske inte räcker hela vägen, men det är en bra bit på väg. Vi vill ju satsa på turismen, för det här är en fantastisk vacker del av Örnsköldsviks kommun och även av Höga kusten. Så vi vill ju få fler småföretagare att kanske våga satsa på det här och det fina fisket som vi har och även alla vackra marker och natur som vi har. En annan positiv sak som finns här ute, det är ju också alla servicepunkter som är en träffpunkt och en sätt att kommunen stöttar butikerna som finns på landsbygden. Och det är ju jätteviktigt att servicen får finnas kvar i de minsta byarna. För finns det ingen butik, då är det svårt att få inflyttning. Att vi nu sätter oss ner och jobbar mer strategiskt ute i bygderna och samverkar med varandra gör ju att kommunen måste lyssna på oss mer. Och vi kan ju också samverka med de andra bygdsamområdena för att göra vår röst ännu starkare. Jag tycker vi har hittat ett bra sätt att arbeta och att få lite engagemang i orterna och mot kommunen också. Och så att det här samarbetssättet skulle jag rekommendera starkt till andra kommuner med sitt glesbygdsarbete. Ute i alla våra byar så finns det mycket idéer. Och en av de arbetsuppgifter som jag kan hjälpa dem med, det är ju att exempelvis söka pengar, söka bidrag för att förverkliga deras idéer. Och så att vi får den här utvecklingen som vi vill ha, där vi får fler inflyttande ut till landsbygden.